Kul att snacka med dig, Anders. Hej Damir, trevligt att träffas. Anders tjena, tjena. Hesselbom, tjena. Du är en true blood, eller? En true blood, ursäkta. De här som har varit artister hela livet då? Nej, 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 för fan. Nej, nej. Nej, inte, okej, okay, ja. Men däremot så har jag väl aldrig, så här i efterhand så vill jag väl intala mig själv att jag aldrig riktigt har tagit det här med Guds tro på större allvar än en barnatro, men jag döpte barnen och jag är gift i kyrkan och sådär, och mot slutet så var det väl det sociala kravet ifrån familj och sånt där som gjorde att jag stannade kvar. Och sen så ska jag vara helt ärlig, idag så är jag ju naturligtvis öppen ateist och religionskritiker, men det är ingenting som jag liksom pratar om speciellt mycket när jag äter middag med mina föräldrar till exempel, utan jag betraktar familjefriden som viktigare än sakfrågan. Så ja, ungefär på den nivån det ligger då. Så inte en true blood. Ja, okej. Okay. Men då är vi ju ungefär från samma utgångsläge då. Du tog det kanske mer allvarligare det här med Gud, eller? Ja, jag tog ju ursäkterna mycket mer allvarligt. Vilka ursäkter? Jag är ju från islam då, en islamisk kontext. Mm. Så att då blev man ju indoktrinerad i ett helt annat slags tänk. Och det är därför jag i mångt och mycket kan förstå folk som reser till Syrien och krigar för IS till exempel. Men jag inbillar mig, ursäkta att jag avbryter, jag inbillar mig att det finns riktningar och varianter av kristendomen som är mer eller mindre likt det som vi kan betrakta som mainstream islam. Så det finns ju nyanser på båda sidorna här. Men, ja, absolut. Så att, det har ju väl varit det att när jag fyllde 25 så fram tills dess hade jag ursäktat religion, om man säger så. Okej. Hur gammal är du då? Nu är jag 29. Okej. Så att, alltså om man säger så här att islam bär en speciell plats just nu. Sett till hur dess fundamentalister agerar då. Om man säger så här att det är inte många kristna som går ut och korsfäster folk liksom i kristendomens namn. Nej, inte nu längre väl? Nej, exakt. Det är en slags upplysning har väl skett inom kristendomen då. Det har skett en viss form av reformation, och jag tror väl att vi kan väl vara hyfsat överens du och jag om att det är ju den typen av reformation som islam så väl behöver, eftersom kristendomen är ju inte ett stort problem idag. Visst, vi har de här ute på kanterna som fortfarande tycker att det är fel med homosexuella och sex före äktenskapet och så här, men överlag så kan ju ateister och kristna samexistera i frid. Det vi är inte överens om är ju kunskapssynen och sånt här. Men när det gäller politik så är det ju bara pelionsarna ute på kanten som är liksom ett problem. De flesta är ju inte ett problem. Ja. Däremot så tror jag att det ligger ett tjockt sånt här sprängtäcke över Sverige där man säger att det på något sätt skulle vara synd om muslimer, att deras religion har den här reformationen framför sig, kunna se symbolik och sådär. Att det finns väldigt högljudda och väldigt naiva krafter som säger att ja, men man ska inte diskriminera och så vidare, men det är ju inte riktigt det som det här handlar om, skulle jag säga. Så jag tror att det finns en stark känsla av att det är synd om muslimerna i Sverige. Ja, exakt, och speciellt vänster om politiken är ju det. Ja, jag har gjort en resa även där, och från vänster till höger, och eller från vänster och åt höger, inte till höger, för jag landade väl hyfsat i mitten, ska jag säga. Yeah. Men en av de grejerna som jag nog aldrig någonsin kommer att kunna dra jämnt med vänstern på, det är ju den här lite ambivalenta synen på feminism och islamism, där man både vill ha och äta kakan. Ja, exakt, och det är väl det att jag gick från att vara troende, jag var troende, och även muslimer gillar att dela in det också i vardagstal. Troende och praktiserande kallar man det. Och vad är skillnaden där då? Troende är den som tror att Allah finns, och praktiserande tror att Allah finns och gör dessutom riterna då, eller? Ja, exakt. Och det är väl ett sätt att ursäkta sin icke-religiösa livsstil samtidigt som man är religiös. Att man säger att man är troende men inte praktiserande, eller? Ja, jag tror att de här människorna hade kunnat kategoriseras inom
kulturella muslimer kanske, eller något sånt. Det är väldigt mycket smörgåsbord då, men man är fortfarande på det klara med att vi fortfarande minsann är sanna muslimer. Det är inte bara att man är... Ja, men det är ju andra termer, men du har ju precis samma sak. Det vi skulle säga var en praktiserande muslim skulle vi ju kunna säga en kristen fundamentalist då, i så fall. Ja, exakt. Och det är väl mycket det att jag gick från troende till sällskapligt då, blev jag indoktrinerad i mitt umgänge i tonåren. Ja. Min familj är ju inte religiös som så, eller de är inte praktiserande då. Men det har, eftersom att vi är från, eller pappas sida är från Bosnien, så är det väldigt viktigt att påpeka att man är muslim på grund av kriget och allt det här. Ja, ja, okej. Blev en identitetsgrej för många ex-bosnier, eller vad man ska kalla det, som flyttade då. Ja. Då skedde ju den, alltså att jag indoktrinerades i den tron, och sen kom jag närmare. Jag sökte ju väldigt mycket, så jag var ju både i salafistiska källarmoskéer och talade med flummiga sufister på internet och sådär. Efter det så blev jag ju lite avskräckt, så att säga. Okej, ja, men det var ju kul att höra. Och det var väl när jag hängde i en sån här källarmoské och jag frågade liksom, vad behöver jag göra för att komma till paradiset? Och då sa imamen på fullt allvar att jag ska döda 4 shia-muslimer. Eller att det finns den vägen då. Och han tyckte att det här är den enkla vägen att gå för dig. Så praktiskt. Ja, det är klart, då är jag ju glad att du ryckte lite gärna på öronen, så att säga. Ja, jag blev lite chockad då. Jag har barndomsvänner från den tiden som faktiskt har självmordsbombat sig i Syrien. Ja, fan. Så att man har ju sett det på nära håll på ett annat sätt. Och då gick jag väl till att vara vad jag kallar en agnostiker då. Men samtidigt var jag en apologet för religionen, och jag ursäktade även terrordåd och hela diskursen som pågår som apologeter ändå för. Ja. Och detta höll jag på med fram till jag blev 25. Och det började väl antagligen med att min pappa, han dog i cancer då. Ja. Och hans familj, de har ju en slags bytro från Bosnien. Ja. Och i den här tron då, de kallar sig muslimer, men de, inom islam så är till exempel magi förbjudet. Ja. Mm. Men de tror på någon slags magi / trolleri skit, jag vet inte fan. Nej, men så där är det ju, alltså, jag hör ju kristendomen i det här också naturligtvis. Alltså, vi har alltid haft det, hört de här folksagorna under uppväxten, jag och mina syskon då. Men då blev det ju mer än påtagligt. Vi blev beskyllda för att ha mördat farsan av hans syskon. Ja. Och då var det via trolleri och magi och hit och dit. Ja. Och sen så behöver vi ju inte stanna kvar i religionen, för då har ju de som får cancer och som tror att det beror på saker. Alltså, vi har ju kanske inte jättemånga i Sverige som tar den kristna tron på speciellt stort allvar, men som ändå liksom lever med den som om det vore en naturlig del av kulturen, och som gärna tror på massa annat trams och spöktroende och sånt där. Vi är ju... Ja. Vi identifierar oss ju i Sverige som väldigt sekulära, men vi är ju väldigt liksom du med kyrkan och vana med kyrklig närvaro. Och vi ser ju gärna att Svenska kyrkan behåller viss myndighetsstatus och sådär, trots att det rent formellt ska vara en fri kyrka sedan 16 år nu då. Ja. Nej, men jag var väl ungefär i din ålder som du är, eller var då, i min 25-årsålder när jag började göra upp med det här på allvar också. Jag blir ju 42 nu i dagarna, så jag är ju lite äldre än vad du är då. Jag blir 13 år äldre än vad du är då. Du är veteran inom det här då? Ja, alltså, du hade ju många varit artister länge, så, men jag har väl hunnit liksom lära mig alla argument. Idag så är jag ju faktiskt ganska fascinerad över hur man fortfarande kan tro, för du säger ju det här med kulturell muslim, man kan säga kulturellt kristen. Det betyder ju på något sätt att man är van med religionens närvaro och religionens seder, men du kan ju vara kulturellt en muslim eller kulturellt kristen och dessutom vara troende i den bemärkelsen att du faktiskt tror att det finns en gud eller något sånt där. Yeah. Den rent vetenskapliga frågan, jag gick ju till humaniströrelsen via skeptikerrörelsen, och den rent vetenskapliga frågan är ju faktiskt intressant, eftersom vi brukar ju säga när vi pratar om Gud att det finns inga skäl att tro, Gud är en onödig hypotes och sådär. Yeah. Det ska ju räcka.
Men inom den teoretiska fysiken så är det ju faktiskt så här att man vet vad man inte vet. Så ingenting av det som vi skulle kunna rimligen definiera som en gud finns på riktigt, det vet vi. Men för att kunna förstå det så måste man ju vara duktig på teoretisk fysik till exempel, vilket jag inte är, så jag kan ju inte dra alla de argumenten. Men för att göra en lång historia kort så är det ju så här att forskarna sitter inte och kliar sig i huvudet över huruvida Gud finns. Man vet svaret och svaret är nej. De som är kristna och de som är muslimer är ju ofrånkomligen då, alltså vidskepliga, pseudovetenskapliga. De accepterar inte vetenskapen i sitt nuvarande läge. Och det är ju väldigt lätt att peka på det när man säger folk som tror att vi handgripligen skapade vår nuvarande form, att jorden är 6000 år gammal. Men det gäller faktiskt också för de som tror att de har en personlig relation med universums skapare. Nej, det är en, det är ett alter ego. Det är hemlige molgan och inget mer än så. Ja, exakt. Alltså, det är ju en godnattsaga mångt och mycket. Alltså. Och sen så tycker jag det är så fascinerande det här som Stefan Gustafsson och de här kör med att nej, men Gud är ju så mäktig. Ja, men bara för att man tillskriver sin låtsaskompis en massa superkrafter så blir den ju inte mer existerande, den blir ju bara mer befängd. Ja, men Stålmannen är jättestark och kan flyga. Om han dessutom har skapat hela jorden, då är han ju ännu mer osannolik. Om han dessutom kan höra varenda människas bön, så är han ju ännu mer osannolik, och så vidare och så vidare. Ja, exakt. Och det, jag tror att ju längre man går in i de här tankarna, desto mer befängd framstår hela systemet som. Men det är ju så uppenbart varför det här är bra, och det är ju bara att se när en kristen och en ateist inte kommer överens, eller när två kristna inte kommer överens, så anser ju alltid den kristna att han har sin gud på sin sida. Det är ju väldigt sällan en person som tror på Gud får höra av sin gud att, men du, din meningsmotståndare, det är han som har rätt den här gången. En sån sak har Gud aldrig sagt. En gud som säger en sån sak skulle ju vara en gud som faktiskt existerar i den objektiva verkligheten mer än som bara en låtsaskompis. Det är ju därför Gud aldrig säger sådana saker. För Gud tenderar att hålla med den person som tror på Gud. Många vet ju inte vad skepticism är eller vad en skeptiker är. Och jag tänker att du kanske kan svara på den frågan. Ja, jag kan ju ge min syn på det. Det som många tänker på en skeptiker, det är en person som säger nej till en hypotes eller till ett påstående eller något sånt där. Men det är ju inte så där det egentligen är, så att säga. Utan en skeptiker ska ju lyckas omfamna de hypoteser som är rimliga men avfärda de som saknar grund. Mm. Och Wikipedia-definitionen säger att man förhåller sig skeptisk till hypoteser som saknar empirisk grund, och det stämmer ju bra. Det är därför som jag skulle säga att just Gud och sånt där, det är väl det första man avfärdar som vetenskaplig skeptiker. Kan man inte göra det, då tror jag man ska vara väldigt försiktig med att kalla sig för skeptiker. Sen är det så att inom rörelsen så finns det ju inget konsensus i till exempel om en klimatskeptiker är en skeptiker. Jag säger ju ja på det, men jag säger ju att en klimatskeptiker är ju skeptiker eftersom han är skeptisk till påståenden om att människan förändrar klimatet. Men en klimatskeptiker är ju inte vetenskaplig skeptiker, eftersom en vetenskaplig skeptiker ska ju förhålla sig till evidensläget. Vilket betyder att man idag inte har några skäl att avfärda påstående att människan påverkar klimatet. Ja. Så skeptiker och vetenskapliga skeptiker är inte riktigt samma sak. Nej, för att jag tänker att många påpekar ju det här i debatter då, att det finns vetenskapsmän som är troende då. Ja, det finns vetenskapsmän som inte accepterar att människan påverkar klimatet också. Ja. Det där är ju bara en fråga om. Men det man ska ta fasta på, det är ju att betydligt färre, alltså förkrossande många vetenskapsmän är ju ateister, så det är betydligt färre vetenskapsmän som tror på Gud än vad gemene man gör, så att säga. Och det beror ju på att de flesta vetenskapsmän är ju tränade i att tänka på ett speciellt sätt. Och de få som blir kvar, de har ju snarare någon slags kognitiv dissonans, att de tror på Gud när de är lediga. Och men de liksom, de sitter inte på jobbet och tänker att det här kan vara Gud, för nu får jag inte ihop det, det kan vara ett mirakel. Så därför skulle jag säga att rent krasst så är ju 100% av alla seriösa vetenskapsmän ateister. Men det vi ser i verkligheten, det är ju att de få som faktiskt tror på Gud, de är ju ändå ganska duktiga på att hålla isär sin gudstro ifrån sitt vetenskapliga ämbete, så att säga. Annars skulle de ju få sparken. Man kan lika gärna, och det bevisar ju också hur stark kulturen är.
extremt få vetenskapsmän säger att ja, men det här fenomenet kan vi inte förklara. Det är nog enhörningarna som gör det. Och det är ungefär lika många som blandar in Gud som förklaring. Så det där tycker jag nästan man kan bortse ifrån, att det finns vetenskapsmän som har personliga tillkortakommanden. Man kan lika gärna säga att det finns vetenskapsmän som är mördare. Ja, exakt. Mm. Alltså, det är ju oftast de religiösa som påpekar det här och menar på att det finns ingen konflikt däremellan då. Vilket då jo, men det finns ju uppenbarligen, och det är ju därför som de vetenskapsmän som faktiskt tror på Gud inte blandar in Gud i sitt vetenskapliga arbete. Sen så har du de här Stephen Jay Gould, de här som säger att ja, men det är ett annat domän det här med Gud. Men problemet där, för att citera Richard Dawkins då, om man tar exemplet med att om det nu är någon som kommer att refusera evolutionsteorin, så kommer ju det vara en vetenskapsman och inte en idiot. Yeah. Så det finns liksom inga frågor, och det är där jag tycker Stephen Jay Gould har fel, att det finns liksom inga frågor som är så svåra för vetenskapsmännen att vi måste vända oss till getherdarna istället. Yeah. Det blir liksom fel tänk. Är det för svårt för vetenskapen, så är det för svårt, punkt. Därför att den som gör mest rätt är ju per definition en vetenskapsman. Vi har ju, i Sverige så har vi ju ett begrepp som heter beprövad erfarenhet, och det är ju i princip då när en lekman agerar vetenskapligt. Och är det då så att man med beprövad erfarenhet inte liksom når hela vägen fram, då kanske man inte ska säga att ja, men då är nog vidskepelse bättre. Det är ett fel tänk, helt enkelt. Ja, det är också när jag stöter på folk som inte vet i stort sett någonting om varken vetenskap eller religion, men som ändå försvarar religionen. Då är jag väldigt snabba med just att säga att ja, men den religiösa förklaringen är mer fullständig. Ja, en teori om allting. Men jag skulle ju snarare vilja bara belysa det du sa här, att de som inte vet speciellt mycket om religion och inte vet speciellt mycket om vetenskap, det är ju de som potentiellt kan träda fram och försvara religionen framför vetenskapen. För det krävs ju en viss naivitet. Jag ska undvika att säga dumhet, men jag kan sträcka mig till att säga naivitet för att komma till den slutsatsen. Att religion är bättre. Du har säkert hört det här att vetenskapen svarar på hur. Hur kommer det sig att jorden blev till? Hur gick det till? Hur bildas stjärnor? Hur gick det till när människan skapades? Yeah. Medan religionen svarar på varför. För det första så är vi tillbaka till det jag sa tidigare, att är det så att varför är en vettig fråga som behöver besvaras, så finns det ju ingenting som säger att vetenskapsmännen är inkapabla att göra det, men att religiösa är kapabla att göra det. För andra så är det ju så att det här med att religionen svarar på varför är ju egentligen faktiskt skitsnack. Därför att det vi sitter med, det är en massa människor som redan har bestämt att svaret är Gud. Ja, exakt. Och som drar fram det svaret till vilken fråga som helst. Ja, förutom till Guds frågan om varför finns Gud. Ja, just det. Och det där bygger ju lite gärna på, ja, nu ska vi se, det är William Lane Craig, om jag inte misstar mig, som säger att allting har en orsak, bla bla bla, alltså Gud. Men om det nu är så att allting har en orsak, så att säga, och att universums skapelse måste ha en orsak och att den orsaken är Gud. De felen som han gör, det är ju att han drar en slutsats baserad på sina erfarenheter inom universum och applicerar den på universum självt. Det är det ena. Och det andra, det är ju att det faktum att allting har en orsak, att om mitt glas välter så beror det på att man har knuffat eller skakat till eller vad det nu kan vara för någonting. Det är ju ett naturligt händelseförlopp, medan universum skulle ju då ha ett övernaturligt ursprung. Och det betyder att vi kan ju inte härleda några erfarenheter från den naturliga världen till hur det funkar i den övernaturliga världen. Gud är ju kapabel att göra vad som helst om han finns. Så vi behöver liksom inte ha logiken på det sättet. Vi behöver inte härleda det vi ser framför oss i våran skala och säga att ja, men det här gäller också i den magiska världen. Det behövs inte. Jag tycker att ifall folk har sin tro och liksom utövar en whatever, så är det inga problem. Men det är först när människor säger att ja, men vi behöver inte ens teknik. Vi har redan handboken för levnadssättet vi ska ha. Liksom. Fast hur många säger så?
Jag tänkte just på fundamentalisterna inom islam. Om man tittar på Mellanöstern då, hur det ser ut just nu. Det skulle väl vara... Amish. Amish, ja. De tenderar väl att vara det. Att det var väl någonstans 1850 där som allting var perfekt enligt deras gud. Så då stannade de där. Så att säga. Ja, men jag tänker även Westboro Baptist Church. Att de kan använda teknik, men själva... Det samhälleliga levnadssättet är ju redan bestämt enligt Bibeln. Ja, det är lite konstigt därför att det här beteendet som Westboro Baptist Church har med till exempel iPhones och sånt där. Har de härlett det ifrån Bibeln eller är det någonting som de ursäktar sig själva att göra ändå? Ja, jag tror faktiskt det är ursäktande för att sprida budskapet då. Ja, det är klart, det är klart. Så ingen teknik, men teknik om det är så att man kan lura in folk, liksom bondfångeri med eller tillåtna, men ingen annan teknik då. Ja, precis. Men det var ju samma när man skulle förvirra agenter då i USA, de här kaparna till 11 september-planen. Ja. De gick ju på strippklubb natten innan och tog sig en öl och sådär. Jaha, varför det? Man trodde att ifall de hade ögon på sig, vilket de antagligen hade då, från säkerhetstjänst och så skulle de kunna, att säkerhetstjänsten skulle tänka att ja, det är inga konservativa muslimer som vistas nära strippklubbar ens en gång. Varför är det här med alkohol en sån laddad fråga för? Jag känner inga muslimer som krökar. Ja, jag vet inte. Alltså det, jag är ju jogge då, så att de flesta jag känner krökar. Ja, okej. Okay, ja. Men det är griskött som är mycket större tabu bland de muslimerna som jag känner. Ja, och vad är anledningen till det? Jag ska faktiskt vara ärlig och säga på en gång att jag tror inte på det här med att det fanns risk för parasiter och sådär. För jag menar, vi tillagar ju köttet så att säga. Ja, och kycklingar är ju också, alltså köttet är ju inte heller så attraktivt. Kyckling äter ju muslimer trots allt. Ja, egentligen ska ju man inte äta skaldjur heller, tror jag. Nej, men det ska inte kristna heller göra om man är bokstavstrogen. Och jag har ju min familj, nu ska jag säga att min närmsta familj är svenskkyrklig, men jag har i min utökade familj religiösa som inte äter skaldjur heller för att det uttryckligen står i Bibeln. Ja, jag vet inte, det är väl något konstigt påbud just med alkohol. Då gäller det ju just att det var rött vin som var förbjudet. Okej, Jesus favoritdryck alltså. Ja. och det har man väl försökt att bortförklara på något sätt med att Jesus var ofullständig eller något. Jag vet inte, inom islam är han ansedd vara en profet bara. Ja. Ja, jag har väldigt svårt att se hur de kristna som säger att det står i Bibeln att man inte ska kröka resonerar. För jag har ju hört det här att ja, men vin på den tiden det var någon slags fruktsaft bara, druvsaft bara. Men det rimmar ju väldigt illa med Jesus uppmaning att dricka sig brusad på vinet eftersom det då borde rimligtvis ha varit någonting mer i kanske alkohol då, att det har jäst och sånt där. Men varför skulle man dricka sig brusad på pressad frukt? Då skulle man behöva dricka väldigt mycket. Ja, men jag tror att det också ingår i själva systemet då, att man ska hålla folk i schack på något sätt. Det är väl någon konstig föreställning just att militären hatar ju... Då när de upptäckte cannabis till exempel, det blev ju väldigt tabu när soldater började ifrågasätta order och låg och gapskrattade istället i stort sett. Ja, det är klart. Ja. Jag tror det kan vara det, men det är ju... Ja, sen så om jag får backa tillbaks till 80-talet när jag var ung så var ju hårdrock var ju på ropet och baklängesmeddelanden var ju på ropet och det var ju Hem och skola som drev de här frågorna och jag tror så här i efterhand att det är så pass enkelt och naivt att allting som konkurrerar om uppmärksamheten för de vuxna är dåligt. Så anledningen till att hårdrock var dåligt var för att ungarna tyckte det var coolt. Det ligger nog något i det. Och vi gick ju på, mina föräldrar gick ju på möte hos Hem och skola och sa att jag i princip berättade vilka artister man inte fick lyssna på eftersom de var skitfarliga då. Så vart baklängesmeddelandena fanns och sådär. Och jag kan ju än idag tycka att det var helt fascinerande att just Eagles var så jäkla farliga. Hotel California,
Därför att det var ju inte ens hårdrock, det var ju country. Och jag hade ju aldrig börjat lyssna på Eagles om det inte var så att Hem och Skola sa att de är skitfarliga, de dyrkar Satan och sådär. Och jag tror att det mest konkreta beviset för det, det mindre konkreta beviset var väl att om man spelar skivan baklänges så skulle man höra hemska budskap. Men det bästa beviset de hade, det var ju att det stod någon figur på balkongen där på mittuppslaget som såg farlig ut. Och, yeah. Men jag vill också säga till saken här att jag hade inte utrustning att kunna spela skivorna baklänges. Det var ju först mot slutet av 80-talet när jag hade en Amiga och kunde sampla in skivan och vända på den i datorn då, med en sån här 8-bitars sampler då, som jag kunde lyssna på baklänges. Och det är klart, då öppnades det ju faktiskt en helt ny värld, men tyvärr så får man ju säga att vilket meddelande som helst kan man ju få fram ifrån precis vad som helst, men de få gånger man hade hittat någonting från de som gjorde de här studioproduktionerna, de kunde ju vända på saker och ting. I The Golden Boy av Freddie Mercury så finns det ju sektioner som är arrangerade baklänges, och jag vet att Beatles har arrangerat baklänges också, så det var ju lite kul att kunna lyssna på det. Men det var inga satanistiska budskap, eller? Nej, utan det var nog mest för att det gick att göra. Yeah. Ja, alltså det mest kända exemplet som från USA är ju dels att Another One Bites the Dust baklänges blir It's Fun to Smoke Marijuana, och att Better By You, Better Than Me med Judas Priest innehöll Do It. Men jag skulle argumentera för att om de ville få fram det här, It's Fun to Smoke Marijuana, säg det då framlänges. Ja, för då missar vi det ju inte. Då måste du inte ha en sampler hemma för att vända på det. Ja, precis. Och en sampler, det är ju ett ord som man nästan inte använder idag, eftersom vilken PC som helst har ju en ljudingång idag. Men på 80-talet så var ju det en speciell hårdvara man var tvungen att köpa för dyra pengar. Ja. Alltså verkligheten är så pass mycket mer fascinerande än vad någon religiös charlatan kan ljuga ihop, så vi behöver liksom inte lyssna på dem. Och är det så att vi är på väg nu mot en värld där generation Z, den kränkta generationen, inte längre tas på allvar, så tror jag nog att vi kommer kunna öppna upp för en seriös utbildning där det ställs krav och där man får upptäcka nya saker och där elevernas personliga värderingar och föreställningar de tar med sig till utbildningen inte längre är det viktiga, utan det man faktiskt ska lära sig är det viktiga. Så jag tror att det finns hopp, men eventuellt så kan det väl vara så att vi kommer att ha ett generationsgap här, så att säga. När, jag kommer inte ihåg vem det var som skrev det på Twitter, men när det blossade upp det här med att något dagis som hade gjort bort sig genom att visa Alfons Åberg, så barnen var helt vettskrämda. Så var det någon som skrev att nu har den curlade generationen skaffat barn. Och det summerar väl. Och jag tror att de barnen, de kommer behöva ta det grepp som deras föräldrar inte är beredda att ta, om man säger så. Ja, det är ju en hemsk utveckling, tycker jag i alla fall, med trigger rooms och eller safe spaces, menar jag. Safe spaces och trigger warnings för att undvika microaggressions. Jag kan tugget, men jag förstår inte riktigt vad det är som är så jäkla farligt, alltså. Det som gör mig förundrad är ju att det är ett storstadsfenomen. Det är i Stockholm som det här diskuteras, och det kommer från USA. Det kommer från de stora skolorna, så att säga, som börjat. Ja. Och det är ju helt befängt. Men vi hade, apropå det, vi hade ju faktiskt en situation i Sverige relativt nyligen, bara dagar sedan, där en lärare fick sparken för att han ledde ut en elev. Och det är det att det var ju nedlåtande mot eleven, så att säga. Men grejen är att de kommer ju till skolan för att bli utmanade. Ja. Och jag menar, jag blev ju släpad i håret till rektorn minst en gång i veckan när jag gick i skolan. Jag skulle ju kunna ha sparkat en hel stadsdel om jag hade velat. Men, men grejen är att man måste ju lära sig, liksom. Ja, det är... Grejen är att den här föreställningen om att det är farligt att bli kränkt är ju helt grundlös. Ja, det är ganska löjligt, måste jag säga. Hela livet är ju en kränkning. Hela livet är en kränkning. Livet är en sexuellt överförd sjukdom med 100% dödlig utgång. Så det är lika bra att vänja sig. Ja, exakt.
har ju kommit på tapeten också det här, eller det har ju säkert varit på tapeten med ny ateism. Ju... Har du diskuterat det med någon av dina tidigare kompanjoner som du har gjort hangouts med, eller? Nej, jag har väl upptäckt det successivt, och nu så börjar det bli ganska väldigt mycket då i USA i alla fall. Men inte det här gammalt, alltså, för jag minns att det var lite grann en peak när jag köpte den här förbannade skitboken Gud och hans kritiker av Mats Selander. Och där gjorde han misstag, alltså det är ju helt otroligt, alltså 275 spänn för en tunn bok, alltså kristna, de gillar pengar de. Men där gjorde de misstaget att definiera nyateismen. Och 8 punkter tror jag det var. Jag kommer faktiskt inte ihåg dem. På den tiden kunde jag rabbla dem i huvudet. Men det var såna här saker om att nyateisterna är så hemska så att de, punktlista, behandlar frågan om Gud vetenskapligt. Och det var såna här, bara, jaha, liksom, det är väl bra. Men jag har förstått att det här handlar väl lite grann om att vem som helst får tro vad som helst, men man får inte svara. Om du säger att du tror att det bor enhörningar på månens baksida, då får jag inte säga att nej, men har du någon grund för det? Utan jag måste säga, wow, vad du är bra. Därför att om det är så att jag säger, jaha, har du någon grund för det? Då är jag en ny enhörningist. Ja. Men jag trodde det här hade avstannat, för det är väl ingen som använder det ordet längre. Det är väl ungefär som att säga rasist till en person som inte tror på Allah. Det är liksom förlegat. Ja, men jag tycker ju att det är ett samtal som bör vara alltså avklarat på 5 minuter ungefär. Mm. Eller ett missförstånd snarare. Men det har ju kommit upp nu ganska nyligen med Reza Aslan, din... Vad heter han? Jag kan tyvärr inte fylla i där. Reza Aslan har ju naturligtvis koll på, men jag vet inte vem du... Din är en komiker som är av marokkanskt ursprung, tror jag. Fast han är ju känd i USA. Han är kristen, eller? Muslim. Mm. Och jag har ju sett flera då, inklusive Peter Hitchens också då, som har gått ut med olika grejer. Jag läste faktiskt en artikel, och det var Nathaniel, om jag säger rätt, Comfort. Mm. Som skriver på nature.com. Och det stod ju att det var en slags vetenskapsnyhetsbyrå eller något sånt. Ja. Så som jag uppfattade det. Och så läste jag då, det var en angående Richard Dawkins nya bok. Mm. Och där skriver han alltså att Christopher, Daniel, Sam Harris då, och Richard Dawkins gospels formar doktrinen för nyateismen. En fundamentalistisk sekt som har startat ett vetenskapligt korståg mot all religion, skriver han i det här. Jag vill protestera, och det grövsta, inte mot dig utan det du återberättar här. Ja. Därför att om det nu är så att du vädjar, eller den troende vädjar och säger att ja, men det finns skäl att tro på Gud, jag kan bara inte förklara det, eller det skulle kräva för mycket ut. Att jag står på mig och säger nej beror ju inte på att jag är fundamentalist, utan det beror ju på att jag är öppensinnad och följer bevisen oavsett var de leder, oavsett om folk står och vädjar om att få sin vidskepelse betrodd. Och det här handlar ju, alltså det vi ser här, och jag vet att det här är lite kontroversiellt, det är kanske lite billigt av mig att säga det här, men jag är ju en av de som verkligen menar att längst ut på högerkanten, alltså de mest entusiastiska kristna, jag skulle faktiskt inte vilja kalla dem för fundamentalister egentligen, för jag tycker det är fult att sätta etiketter på folk. Men de mest entusiastiska kristna ute på högerkanten och de mest entusiastiska, vad ska man säga, kulturrelativisterna längst ut på vänsterkanten. Yeah. De bidrar till att upprätthålla en åsiktskorridor och gör det genom att egentligen då så att säga försöka ha en etikett som de kan sätta på en person så att den blir avfärdad per default. Jag menar, de kan ju inte vinna per argument. Som jag sa, det är ju ingen som sitter och funderar på kan det vara så att de kristna har rätt? Kan det vara så att ateisterna har rätt? Det är ingen som sitter och funderar på det där, utan det är ju självklart att läget är sådant. Alltså, postulatet säger ju att det finns ingen Gud. Det betyder ju inte att Gud inte finns, men vår världsbild utgår ju ifrån att ingenting som inte verkar finnas, finns. Yeah. Och sen är det ju upp till var och en att lägga saker på bordet. Och nu har de
för ganska länge sedan lagt det här med Gud på bordet. Och vi har ganska länge sagt att, ja men varför? Är du säker på att det inte här är en, liksom en kulturell kvarleva från en vidskeplig tid? Är du helt säker på att det här inte är ett personligt alter ego? Är du helt säker på att det inte är det här din evolverade liksom, känsla för religiositet och att kunna känna sig att man är i ett kosmiskt sammanhang? Är du säker på det? Kan det vara så här att Gud inte finns, att du klamrar dig fast vid en gammal vidskepelse? Men ingenting har ju hänt. Och i och med att alltså, postulatet är sånt att Gud till synes inte finns då, så måste man ju ha någonting annat. Och det här för tankarna till, jag är inte vrålförtjust i PC Myers när det gäller politik och sådana saker, men när det gäller vetenskap så kan han ju sin sak. Och han har ju åkt runt och bevakat intelligent designrörelsen. Och när han ställer en kritisk fråga, då svarar de inte, utan då säger de, ja, ah, det här är PC Myers, han är ateist. Så behöver de inte säga mer. Och i Sverige så har vi det här att, ja men han är nyateist. Ja men han är islamofob eller whatever så att säga. Ja. Eftersom ska man ha fel så kan man inte vinna på argument. Ska man ha fel så måste man vinna genom att sparka på spelaren istället för bollen. Och det är ju därför som det här med nyateism är viktigt. Och vi kommer ju aldrig någonsin komma till det läget. Jag är ju förtroendevald för humanisten i Örebro, så vi kommer ju aldrig någonsin komma till det läget där vi säger att ja, men den som säger vad den tror på måste det vara något fel på. Ja. Därför att vi försvarar religionsfriheten, men problemet är ju det att om någon säger till mig vad den tror på, då kommer jag reflexmässigt att fråga varför, eftersom jag vill ju veta. Ja, men de bevisen som finns för att Gud existerar borde ju vara tillgängliga även för vanliga människor. Ja, exakt. Och jag tänker att om det väger tungt nog i deras identitet att de nämner det, så kan de ju också berätta varför de nämner det. Ja, precis, precis. Ja, det där är ju lite konstigt. Jag vet inte om du får höra det att ja, men ni ateister ska ju alltid ta upp att ni är ateister. Ja, alltid. Ja, precis. Och om jag säger till dig att ja, men Gud vill det här och ja, men jag tror på Gud. Och du säger att du är ateist. Ja, varför måste du alltid ta upp det? Ja. Det är ju pladdertacker som liksom projicerar sina tillkortakommanden på ja. Meningsmotstånden, så är det ju. Jag har också fått höra då att skeptiker och ateister överlag då är folk som redan har bestämt sig. Ja, och det där gör mig uppriktigt irriterad. Därför att är det någonting som vi har, så är det ju ett öppet sinne. Jag menar, anledningen till att jag slutade tro på Gud var ju för att jag fick upp ögonen för att man kan förhålla sig skeptisk till obevisade hypoteser, att kulturer inte är allting. Ja, men jag har ändrat uppfattning i många frågor. Jag, som jag sa tidigare, jag har trott på poltergeist under en period, på tankeöverföring under en kort period. Goda argument var det som fick mig att släppa det. Jag var fram till för några år sedan så var jag en av dem som trodde att månlandningen var en fejk. Men sen jag träffade Carl-Johan Åkerberg och John Howdy så har jag fått höra argumenten för varför det förmodligen inte var en fejk, varför man förmodligen har landat på månen. Och är man öppensinnad så är man ju en av de som kan ändra uppfattning. Och idag så förstår jag ju naturligtvis varför vissa har ett intresse av att hävda att månlandningen var en fejk, och det var liksom de argumenten jag hade hört för. Men jag förstår också varför den inte är det, och jag tyckte de bevisen vägde tyngst. Att ändra uppfattning är ju faktiskt ett sätt att visa styrka. Ja, exakt. Och det tror jag också många missar, för att jag har ju själv trott på all möjlig skit man kan tro på. Jag tror att det är ju där. Säg något! I stort sett alla konspirationsteorier trodde jag på för några år sedan. Men visst är det lite kul med konspirationsteorier, och jag älskar den här filmen. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad den heter på svenska, eller på engelska, men på svenska inom citat så heter den conspiracy.com, och det är en ja, det finns flera. Det finns ju Bill Gates var med i den som karaktär. Det finns en annan med Mel Gibson. Helt fantastiska filmer. Alltså där man verkligen får se hur spännande det kan vara med konspirationsteorier. Men konspirationsteorier är spännande. Men grejen är att folk är inte så begåvade så att de kan konspirera på det här sättet. Liksom. Nej, exakt. Jag tror faktiskt att man väger in för mycket egenskaper hos människor. Att de ja, man håller dem för högt. Ja, ja, exakt. Och det är väl lite det att jag tror att många som är skeptiker och särskilt ateister då,
de har ju kommit den vägen genom att de har varit nyfikna på världen. Ja. Och är man nyfiken och får fel information presenterad för sig, då är det väl inte så konstigt att man fastnar i konspirationsteorier. Ja, och jag trodde ju på jinnar när jag var liten också. Vad är det då? Det är inom islam då, och man kan säga att det är en skapelse som, eller en varelse rättare sagt, som är osynlig fast ja. Som bor parallellt med oss. Mm. Så hade de lite, ibland när någon blir besatt så är det en jinn som har besatt dem, för jinnerna är tydligen satans redskap. Ja, men det låter ju inte helt olikt sånt som katolska kyrkan faktiskt fortfarande tror på. Om du vill ha roligt någon gång så kan du ju diskutera exorcism tillsammans med katolska kyrkan, därför att de är ju lite grann förbjudna att förneka sin tro och sina föreställningar. Men de har ju börjat fatta att det kanske inte är gångbart. Så man har aldrig så roligt som när man diskuterar exorcism med en katolik. Och det kan inte jämföras med att till exempel diskutera rymdkejsaren Seun med en scientolog, därför att de har uppenbarligen uppriktigt ingen koll. Ja. Scientologerna har så mycket andra agender som de är fokuserade på, att deras trosföreställningar egentligen bara ligger där och skvalpar i bakgrunden, så att säga. De har en annan agenda, men katolicismen, alltså katolska kyrkan, är ju en genuin kyrka som just kretsar kring ett pinsamt arv av religiösa dogmer. Ja. Så det är väldigt roligt, ska jag säga. Alla de här skräckfilmerna som görs på, alltså efter Exorcisten då, jag tyckte att den var bra, men resten av dem är ju ganska löjliga faktiskt. Där sätter du faktiskt fingret på det, att exorcismen beskriver en hyfsat verklig föreställningsvärld inom katolska kyrkan. Det är alltså inte bara fiction, utan det är ju fiction naturligtvis, men föreställningarna är hyfsat lika de föreställningar som faktiskt finns, ligger och skvalpar liksom i katolska kyrkan. Den är inte helt way out på det. Ja. Men sen hur pass verklighetsnära den är, om man ska diskutera det, då är det naturligtvis way out, men det är ju likt filmen Exorcisten, så är ju katolska kyrkans tro och dogmer också way out liksom. Ja, och jag tror att för oss är det en läskig film, men för dem så är det en fruktansvärt läskig film. Ja, eftersom den beskriver ett potentiellt verkligt scenario, ja precis. Runt den filmen var det också mycket föreställningar då, eller konspirationsteorier som var liksom varför det här stämde. Det var bland annat att massa folk dog mystiskt. Och, Jag hörde att det var någon som svimmade på biografen. men apropå det här med att folk dog mystiskt, det var ju faktiskt kring Poltergeist. Den filmen var ju omhuldad av sånt här, och hon som spelar den lilla flickan där dog, och det var flera andra skådespelare som dog. Men det var egentligen inte så mystiskt, därför att de flesta som dog hade ju faktiskt åldern inne. Ja, jag tänker också att folk dör ju liksom. Ja, precis. Och det hade ju varit roligare om nu den filmen hade varit en riktigt otäck film. Men, och visst, Poltergeist skrämde livet ur mig när jag var liten, när jag var ung, ska jag säga. Men när jag såg ju om den idag och hade hoppats på att få bli lika rädd igen, men såg bara en långt utdragen film med alldeles för mycket Steven Spielberg-effekter i, om jag ska vara ärlig. Så det var en besvikelse. Så jag har lovat mig själv att aldrig se om Rosemary's Baby, för den skrämde mig. Jag har lovat mig själv att aldrig se om Djurkyrkogården, för den skrämde mig. Ja. Kudjus, likadant. Det är såna här filmer som jag har blivit genuint rädd för, och tänkte att jag vill leva på det, jag vill inte se om dem, för då faller de väl platt liksom. Ja, jag blev ju traumatiserad av Djurkyrkogården, men jag såg den innan jag hade fyllt 10 typ, tror jag. Det är ingen barnfilm alltså. Nej, jag tänkte vissa formadrömmar av Alfons, och jag kollade på alla skräckfilmer jag kunde se liksom. Ja, det var ju en period där mot slutet av 80-talet när man liksom gick och letade desperat i videohyllan på videobutiken då, hyrfilmsbutiken då. Och sen så råkar man hyra en film som man hade sett 3 gånger tidigare för fjärde gången, för man kände inte riktigt igen fodralet. Så jag hade ju verkligen sett allt alltså. Och jag tror att det som drog lite grann till skräckfilm var ju det här att när jag växte upp så var det staten som bestämde vad vi fick titta på. Det var Sveriges Television som var den enda tv-kanalerna vi hade. Det fanns ingen kommersiell tv whatsoever.
alla filmer som gick på bio hade gått via censurverket. Och sen så helt plötsligt så kommer VHS:en. Och man kan alltså hyra filmer som var importerade från ett annat land, från USA framförallt. Så vilket betyder att konsumenterna kunde själva välja utan att gå via staten vilken film de skulle titta på. Mm. Och det skapade ju total moralpanik. Det var ju därifrån de hade det här begreppet videovåld. Därför att jag kunde ju potentiellt sett gå till min lokala videohandlare och hyra en film som aldrig hade gått på bio och aldrig ens skulle någonsin gå på bio. Den var inte ens testad på djur i stort sett. Den var inte ens testad på djur. Och grejen var att det var liksom, de flesta filmer var ju banala, men visst, det var ju filmer som innehöll mycket latex och mycket blod och sånt där. Och de satt och gotta och såt, så att säga. Ja. Och de var ju inte hemskare än Terren på Elm Street, men de hade liksom aldrig gått på bio. Ja, det var ju också mest på grund av den paranormala intresset som jag hade då. Var ju mest intresserad av skräck och sådär. Ja. Redan från när jag var liten. Så det är ju också en sån grej som jag tycker hör till. Läste du den artikeln från den här killen från vänstern som skrev att han själv då hade tafsat på en tjej på fyllan och att han menade på själva poängen var väl att detta är en vanlig sak som vanliga svenska män gör och det är inte mer ovanligt här än någon annanstans och så vidare. Jag vänder mig emot att man säger män i det fallet. Han har blivit ett par exempel då, han hade sett det här bland annat. Han hade träffat på en våldtäktsman som hade varit med och flyttat ur ett kollektiv med honom under några timmar. Och han hade typ sett en kamrat till honom eller kollega tafsa på en tjej på en fest. Kollega säger du? Jag tror det var en kollega till honom på en fest eller om det var en kompis som hade gjort det. Men alltså, jag utgår ifrån att mina kollegor har kommit lika långt som jag och inte har det behovet. Och är det så att de liksom har den bristen i karaktär så finner jag det mycket lämpligt att de sysslar med någonting annat tills dess att de har vuxit upp. Yeah. Därför att jag ska genuint säga att jag inte tror på att alla män är potentiella våldtäktsmän. Jag tror inte att alla män har dålig kvinnosyn. Däremot så tror jag att referensramarna för de som tror det är tämligen begränsade. Ja, absolut. Jag erkänner villigt att frekvensen av de som tafsar inte är speciellt mycket högre om man tittar på män som kommer från Nordafrika eller vad det nu kan vara för någonting, må vara högre, men den behöver inte vara speciellt mycket högre, utan det här är ett inhemskt problem. Det är bara det att även om det nu är så att vi har importerat en kultur som gör att snittet går upp en aning, så hittar vi nog den stora problematiken i åldern. Jag tror att om jag ska avsluta den här diskussionen, så ska jag säga så här, att jag har alltid tillåtit mig att vara det svin jag faktiskt är. Mm. Istället för att fejka som Kapten Klänning att jag är någon feminist som jag egentligen inte är. Jag skriver under på många feministiska värderingar, men jag har alltid tillåtit mig att vara det svinet jag faktiskt är. Vilket betyder att jag har ingenting i mig som ligger och bubblar och gror. Yeah. Som kommer att svämma över. Ja, men jag tror också att hyckleri är ett problem, om jag säger så. Ja, det tycker jag. Jag gillar inte att någon kommer att tala för mig, så att säga. Nej. Som han ändå gjorde då, och sa att det här är ett vanligt pojkproblem, liksom. Mm. Nej, men det där är hemskt fräckt att göra, därför att han på något sätt, alltså det är ju guilt by association, så att det står härliga till. Yeah. Det är inte ens roligt att höra sådana saker. Och jag menar, alla kvinnor är ologiska. Ja. Sant på samma sätt som alla män har dålig kvinnosyn, men det gör ju inte att det blir sant. Ja, exakt. Förmodligen så är det väl så att den här killen kanske lever i det sällskapet, i den världen, i hans verklighet, i hans begränsning. Jag menar, min värld är ju begränsad utifrån de människor jag känner och de upplevelser jag har haft. Hans värld är ju begränsad på samma sätt. Och han kanske lever i den världen där man har en taskig kvinnosyn, och då är det ju stort av han att gå ut och skriva det. Men han begår ju ett tragiskt misstag om man extrapolerar det till resten av världen.
Ja, jag tänker att framförallt om det hade skett framför mig, eller det har skett framför mig, ja, att folk tafsar och så. Så i första hand så hade jag vetat att en våldtäktsman som att varit misstänkt eller försvunnen eller vad som dyker upp en timma i mitt sällskap, så hade jag ju ringt polisen. Ja, absolut, absolut. Och samtidigt är det så att förövaren är man och offret är kvinna, så det är väldigt lätt att agera. Är det så att det är det omvända? Är mannen offret och förövaren kvinna, så är det inte helt självklart att man ska anmäla, eftersom det är förknippat med så pass mycket skam som det är då. Men mannen kanske mår bättre av att det liksom bara faller i tystnad, så att säga. Men vi vet ju om att kvinnor är potentiella offer, så en kvinna har ingenting att förlora på att frågan lyfts upp. Åtminstone inte lika mycket som en man har. Ja. Jag tror säkert att kvinnor kan ha någonting att förlora på att man faktiskt anmäler, men inte per default lika mycket. Så det normala är ju, man ska ju utgå ifrån att det ska anmälas, så att säga. Och om det inte inkommer vilda protester, så ska man ju göra det, så att säga. Mm. Yeah. Men jag tror man ska vara försiktiga med män, för män har inte det skyddsnätet som kvinnor har, och där har vi ju långt kvar att gå. Ja, exakt. Och sen så är det ju också så att det ligger lite grann i gärningsmännens natur att kvinnliga gärningsmän agerar med lite mer finess och lite mer subtila övertramp och sånt där. Mm, och dessutom så offerrollen för män är ganska otrygg idag. Men det, och där har ju feminismen en ganska lång väg att gå, för feminismen är ju bra på det sättet att de ser att vem som helst kan vara offer, att det inte ska vara någon skam i det. Så på den punkten så är jag ju med dem liksom. Yeah. Och det är väl lika bra att säga det, inte alla feminister får jag väl säga. Eftersom även tokfeministerna, alltså de som ibland när man hör feministiska argument, så hungrar man efter att få utbilda dem i skepticism och kritiskt tänkande, därför att ibland så hör man så ologiska argument från feministsidan så att man blir helt, man bara rodnar. Men då ska man ju för det första säga inte alla feminister, och du hittar ju liksom precis samma ologik på den andra extrema sidan inom extremhögern då, de religiösa knäppjökarna där, de har ju samma. Det är därför jag tror att det är ganska tryggt att stå i mitten politiskt. Jo, jag tror det också. Jag var ju vänster, väldigt engagerad vänster innan. Jag med. Mm. Och var väldigt engagerad feminist också innan. Ja. Men nu är jag inte det. Jag är mer mot mitten, och jag anser att vänsterfeminismen har fallerat totalt. Ja. I Sverige i alla fall. Jag får säga att jag har ett problematiskt förhållande till ordet, men å andra sidan så ligger det lite grann i den humanistiska livsåskådningen att vi också är feminister, men då får man ju säga att vi har ju våran definition av vad det innebär. Så jag tycker att det ska räcka att säga att man står för de här värderingarna, sen så behöver man inte nödvändigtvis ha ett namn på det. Och det är problematiskt att, som humanisterna gör, att de har ett förbund som delar namn med sin livsåskådning. Det är problematiskt. Därför att alla har ju sina föreställningar om vad ordet betyder. Inte alla personer har positiva vibbar med ordet feminism. Men det borde ju vara självklart att feminismens syfte och mål delas av alla civiliserade människor. Så det är problematiskt att låta organisationens livsåskådning bli namnet på organisationen. Det är dumt, men det är så det är. Det är tydligt då. Om inte annat. Så är jag emot mig själv lite grann där, men det får jag bjuda på. Men tror du också att vi lever i ett patriarkat i Sverige? Ja och nej. Det finns uppenbara situationer och tillfällen och kontext där det manliga är default. Och det finns situationer som är väldigt jämställda. Om man ska ta ett exempel på någonting som är hyfsat jämställt, så är det till exempel lönebilden. Det här med de här procentuella skillnaderna är oftast inte kompenserade för val av yrke och sådana saker. Så jag tror till exempel att män och kvinnor tjänar faktiskt, tvärt emot vad många säger, hyfsat lika mycket i Sverige. Yeah. Men det finns också situationer där kvinnan är default. Till exempel om man skiljer sig, så är det kvinnan som ska få vårdnaden av barnet. Det är kvinnan som ska få barnbidraget. När vi tittar på rättsprocessen så har vi lite mer en tendens att betrakta i Sverige män som vuxna individer som ska kunna vara ansvariga för sina handlingar, medan kvinnor som någon slags menlösa offer för manipulation, som liksom begår illgärningar på grund av att de är en offer för situationen på något sätt där. Ja. Så det finns båda
kampen om jämställdhet handlar inte bara om kvinnors kamp mot män, utan det handlar om kvinnors och mäns gemensamma kamp för att vi ska på något sätt behandlas som likvärdiga varelser båda två. Så situationen är hyfsat bra, men det går att hitta exempel där det är rent av katastrof. Ja, precis. Jag tror att det var väl det som fick mig att gå ifrån rörelsen då. Och ja. För att jag vill se till allas djur inkluderar jag i det här också då. Mm. Alltså att man ska ändå ha en bra standard och det ska vara rättvist, men det behöver inte betyda att utfallet blir rättvist så att säga. Nej, och sen det finns ju idag någonting som jag har väldigt problem med, det är ju den här misstänksamheten emot folk som jobbar sig till en bra standard och sådär. Det måste vara någonting med förutsättningar där, för det kan inte vara så att vissa är lata och vissa är arbetsamma, utan det måste vara så att de så... Att vinna pengar, att ärva pengar, fine. Men är det så att du skaffar dig välstånd genom att jobba för pengarna, så blir du alltid attackerad med någon slags misstänksamhet i Sverige. Ja, du har alltid rånat någon från förut. Ja. Absolut, du har rånat honom från förorten. Och visst, jag menar, ser man på hur kommunala killar och sånt där, så det är klart att liksom de här, jag vet inte ens vad man ska kalla dem för, champagnevänstern, alltså de som käkar gåslever, de finns ju, men det är ju inte vanliga arbetare, det är ju folk som kommer ifrån, liksom uppifrån, som skolas den kulturen där. Yeah. Och jag tror att många på vänsterkanten när det gäller, alltså de i arbetarlägret är ju hedligt folk, men det finns ju en kultur inom socialdemokratin av att man sover inte i tält när man är i Almedalsveckan, man äter fint och man super för medlemmarnas pengar och så. Det finns den kulturen, men det har ju ingenting med vanligt folk att göra. Men ja. Att den kulturen finns ska ju inte sen färgas av på de personer som skaffar sig välstånd genom ett hedligt arbete, för de finns ju också. Och tvärtom, det finns de som driver företag som inte alls lever fett. Bara för att man är företagare så är man ju inte alltid rik, bara för att man arbetar är man inte alltid fattig. Ja, exakt. Det är ju så. Tack så mycket för att du ville komma och hänga lite med mig. Ha en trevlig kväll. Ja, detsamma du. Hej då. Hej då.